Ja, tack ska du ha. Och sen var det ju så snyggt, för du körde ju hela den här företagspresentationen. Så den slipper ju jag du köra. Hoppar den, ja. Så kan jag gå direkt på ämnet, konsumentvärderingar i förändring. Jag kan väl säga så här, att när man pratar värderingar, förändringar och vad som är bestående, så kommer det bli en liten blandning av att vad kan man mäta och vad kan man spekulera om. Och nu såg jag ju att många av er här, ni håller ju på med forskning, det var jättemånga SLU-are. Men när jag pratar om att mäta, då är det inte utifrån några forskningsprojekt. Utan det är att mäta såna här saker som till exempel försäljningssiffror. Det är vi jättebra på att mäta. Och när vi ska ha reda på vad folk tycker, ja, då kör inte vi något stort forskningsprojekt. Utan då kan vi ju betala SIFO en slant och sen så sätter vi ihop ett frågepaket. Och så får vi reda på lite grann vilka förändringar då som kan vara på gång. Och för ett år sedan så ville vi veta, vad tycker kunderna om hållbarhet? Vilka hållbarhetsfrågor är riktigt viktiga? Och eftersom egentligen tycker vi ju att alla människor är våra kunder, eller i alla fall borde vara det, så använde vi oss av SIFO. Och så fick folk poängsätta en hel radda hållbarhetsfaktorer. Och då kan man säga att det är intressant att de som svarade då tyckte ju att hållbarhet generellt var viktigt. Det var höga poäng. Men för att inte dra hela undersökningen, så tre i topp tycker jag är väldigt intressanta. Och de här tror jag pekar på faktiskt konsumentvärderingar i förändring. Ursprung, identitet och information och få reda på det. Det var det som verkligen låg allra högst i topp. Och det, Elisabeth, det tror jag ni har tjänat en del på Sju gårdar, att den här tydliga identiteten, den har varit jätteviktig. Nu som en liten illustration så ser ni det här rätt nya märket från Sverige då. Men frågan var inte kring svenskt eller inte, utan ursprung och identitet. Så att även en vara som kanske kommer från ett annat land till exempel, som har en tydlig identitet och det finns en story kring producenten, och man känner att det är transparens och det är spårbarhet, den kan kunden ha väldigt stort förtroende för. Eller om jag tar ett exempel, en sån här storsäljare då, som har gått väldigt bra för oss, en ekologisk baguette, och då står det bakat på halländskt mjöl. Det blir en tydligare identitet, det säljer fantastiskt bra i Stockholm. Det är inte så att man liksom dissar den för att mjölet inte är odlat i Stockholm, utan identitet är jätteviktigt. Och själv så tror jag att det här är också en typ av motreaktion mot den anonyma maten. Vi säger att antalet olika matartiklar har exploderat under ett antal decennier. Och mycket känns ju som att det är anonym. Kemikalier och bekämpningsmedel låg jättehögt. Låg högre än ekologisk mat, låg högre än vegetarisk mat. Alla de här tre låg högre än både ekologisk och vegomat. Det är någonting som många bryr sig om. Vi märker att vi får mycket frågor också till konsumentkontakt. Så här rör det på sig. Och sen att djurvälfärd hamnar på tre i topp. Faktiskt inga sociala frågor kring produktionsvillkor och så hamnade bland tre i topp. De hamnade ju också högt, men djurvälfärd kvalade in bland tre i topp. Och där så tror jag att det har hänt någonting. Man som konsument så funderar man väldigt mycket. Är det här en schysst produktion? Hur har djuren det? Och det tror jag också påverkar det vi ser nu i efterfrågan, om man tittar på försäljningssiffror då. Suget efter till exempel svensk köttråvara och kunna få in tillräckligt med det i våra produkter. Eller om vi säger på mjölksidan. Nu är det ju så
Att vi verkligen vill hitta smörfett helt enkelt. Det är som brist på svenskt smörfett på marknaden. Och jag tror att det kan hänga ihop med den här värderingen också kring att man litar då på det svenska. Så att det här är mervärden man ska vara väldigt rädd om. Vad kan då vara tillfälliga trender och bestående förändringar? Nu är jag inte på mätningar, nu spekulerar jag vilt. Men exempel på sånt som jag tror kan liksom illustrera mer tillfälliga saker som kommer och går. Chia-pudding kan ju vara en sån här sak som ju är väldigt inne då. Och chiafrön, det exploderar ju handeln. Från att det inte alls hade chiafrön så efter bara ett par år så fanns det flera sorters chiafrön och flera sorters ekologiska, en fullkomlig explosion. Men är det liksom en långsiktig förändring? Jag tror det är liksom en liten inne grej. Sen kan det vara något annat frö eller något som blir inne. Proteinracet har jag skrivit. Det är ju så det är rätt många som vill äta mycket protein just nu. Och vi säger att det säljs mycket kvarg är ju en av orsakerna till det. Vi är ganska glada att det säljs mycket kvarg i handeln, för kvargkunderna, de vill inte ha så mycket smörfett eftersom vi har brist på smörfett till de andra produkterna då. Men kvargkunderna är inte tillräckligt många för att väga upp den här längtan som de andra kunderna har och äta mycket fett då. Så att det är lite problematiskt. Men jag tror också att det kommer mer miljötänk in här, att nu tänker kanske inte så många på heller att det är ju en kanske en onödig konsumtion av kväve och onödiga kväveutsläpp som ligger i det här proteinracet. Och jag tror att det finns fler som äter väl mycket protein än som äter för lite. Så det tror jag är ett mode. Surdegsbröd vågar jag till och med säga. Det är ju inte första gången som det är modernt. Det var jättemode när jag själv var barn. Man kommer ihåg den där surdegen, det blev jobbigt till slut. Liksom. När man åkte bort och de skulle matas, den var ju som ett husdjur. Och det tror jag också är en sån här lite modetrend. Och sen kanske det kommer andra typer av maträtter istället. Men jag kan ha fel, det kan vara bestående konsumtionsförändringar. Men vad jag tror är lite mer bestående. Nu blir det en blandning här på mäta saker och spekulera om framtiden. Det är så markant, det som har hänt när det gäller ekologisk försäljning. Ekologisk försäljning och vego kan jag säga har ökat i ungefär samma takt då, men från olika nivåer de allra senaste åren. Det har hänt så väldigt, väldigt mycket. Och då är det ju så att utbudet har ju svarat upp mot det, så att det är också lättare för kunderna att hitta. Och det är en massa produkter som går från att vara nisch till att mer bli stora volymer och norm. Och när det blir liksom stora volymer av någonting så blir det ju en annan prisbild också. Och det gör ju då att det är fler som köper dem egentligen. Och jag skulle säga skillnad mellan dagens flexitarianism, en ism, det var jobbigt ord, och 70- och 90-talets vegovågor. För jag funderade på hur många vegovågor jag själv har upplevt under min livstid då. Och den första, det var på 1970-talet. Vad hade vi då? Vi hade en allmän miljömedvetenhet. Vi hade miljökonferens i Stockholm 1972. Vi hade två oljekriser. Vi hade diskussionen om en svältande värld. Ganska bra period för jordbruket i Sverige också. För där liksom såg man att man producerar på världen. Behöver maten, men också mycket diskussion att såna här klassiska böcker som Mat för en fattig planet och så. Det var liksom en vegovåg som var kopplad till ett stort globalt tänkande. Men det var ju inte en sån där jättebestående förändring. Sen kom ju 90-talet som är väldigt intressant, för att samtidigt som verkligen
konsumtionen av rött kött stack iväg uppåt, så hade vi också en vegovåg då, och särskilt bland unga människor, inte minst på gymnasier, även högskolor. Jag tror det kanske var allra starkast i Umeå, men även i Umeå så kom man inte upp i kanske mer än 10% vegetarianer då på gymnasieskolorna. Och då var den var liksom en liten också typ av lite sekteristisk vegovåg. Ibland lite militant och var ganska snäv. Det var liksom inte den breda publiken av kunder som den nådde. Och var ju inte heller bestående. Men anledningen till att jag tror att det är bestående nu, det är ju i kombination med den här försäljningsökningen. Att vi ser att det händer saker i hela landet och att näringslivet börjar ju svara på det här. Livsmedelsindustrin tar fram mer och mer produkter. Vi ser ju då att köttförsäljningen, rött kött, har planat ut. Man efterfrågar mer etisk kvalitet, man efterfrågar vego. Vi har en intern diskussion. Hur kommer det se ut i framtiden? Kommer det finnas den här köttdisken i butikerna? Eller kommer man att komma till en proteindisk istället? Och det här tror jag är någonting helt nytt. Vi gjorde beställde en SIFO-mätning i oktober. Vi gjorde ungefär en likadan förra året också. Och vi ser att intresset, även om man bara tittar ett år tillbaka, fortsätter att öka för vego. Var fjärde person tänker äta mindre kött. 2017 ska det vara där. Vi hade liknande resultat förra året, men det har ökat några procentenheter igen. Den mest typiska flexitarianen, jag förklarade inte begreppet tidigt, men det är ju den som inte tänker vara vegetarian, men som inte tänker äta så mycket kött heller. Man är liksom lite halvvegetarian. Och vi ser att det är fler kvinnor än män, ofta yngre, drar sig mot högre utbildningsnivå. Starkast i Stockholm. Det är också intressant när man liksom funderar på vilka förändringar som blir stora. Stockholm kommer alltid först med förändringar i Sverige faktiskt. Vi ser skillnader i landet. Vi ser ökningar överallt. Alltså även de butiker vi har på mindre orter över hela landet efterfrågar mer vegetariskt i sortimentet. Men vi har allra störst i Stockholm och minst andel i övre Norrland. Och att jag skriver att det är ökning av flexitarianer, det är att vi ser att vi har den här konsumtionsförskjutningen utan att antalet vegetarianer ökar särskilt mycket. Det har jag inte med här, men det var 9% av kvinnorna i hela landet som beskrev sig som vegetarianer, högre i Stockholm då, och 5% av männen. Men ändå så ser vi den här konsumtionsförskjutningen. Och exempel på en väldigt kraftig försäljningsökning, det är bara mot förra året, och det är Hemköp Stockholm då. Det är jättestor skillnad på ett år. Sen kan jag bara berätta att vi har också spekulerat och önsketänkt och funderat lite grann inom Axfood. Vi tog fram en rapport, en hållbar livsmedelsstrategi för Sverige, där vi tog upp vad vi tyckte att politikerna ska göra för att åstadkomma det och vad näringslivet ska göra. Och här funderade vi då lite grann på framtiden och 15 år framåt i tiden. Och där tror vi inte på det här liksom riktigt drastiska, till exempel att man äter väldigt mycket artificiellt kött, utan vi tror mer på förskjutningar. Att man till exempel äter mer vegetariskt. Man äter mer från hållbart vattenbruk. Fiskkonsumtionen ökar ju utan att man kan ta ut mer fisk, viltfångad fisk till exempel. Utan vi tror snarare på kanske en ganska snabb evolution än en revolution. Och ju mer förändringen blir norm, vi är flockdjur,
desto snabbare kan det gå. Och det var 79 åtgärdsförslag vi kom fram till, så att ni kan läsa den på axfood.se om ni vill. I övrigt så har ni möjlighet att fråga om ni har någon fundering. Tack Åsa!